Hej och välkomna till Campus Talks. Jag heter Ida Lind och Campus Talks handlar om att lyfta dagsaktuella forsknings- och utvecklingsprojekt som sker vid Campus Skellefteå. Och tanken är att du som tittar under ganska enkla former ska få en inblick i pågående projekt, processer och testbäddar på Campus Skellefteå. Och även förstå på ett bättre sätt hur det som händer här också relaterar till aktuella frågor både regionalt och nationellt och internationellt. Och temat för det här avsnittet är återbruk. Och med mig idag har jag en helt ny aktör i campussammanhang, nämligen Svenska Miljöinstitutet, IVL. Och här idag som gäst är Sara Wård Edvall från just IVL. Välkommen hit. Tack så mycket. Som sagt, temat är återbruk och man kan ju uppleva att återbruk nämns allt oftare när man pratar om hållbar omställning och framförallt hållbart byggande, men också vad gäller beteenden. Berätta gärna, vad är återbruk? Vad menar man med det och varför är det så viktigt? Ja, men återbruk kan ju handla om olika saker. Man kan återbruka möbler, men man kan också återbruka byggmaterial till exempel som du nämnde i byggnationer. Man kan återbruka en hel byggnad. Det handlar om att man använder någonting som är producerat för ett visst ändamål till samma ändamål igen. Inte att man gör om det, liksom. Man plockar inte isär ett fönster och gör det till någonting annat. Utan ett fönster fortsätter att vara ett fönster, men det kan vara en annan funktion. Så det handlar ju både om att liksom använda saker igen som redan har producerats. För det är så att när du producerar någonting så använder du väldigt mycket resurser. Så bygg- och fastighetsbranschen i Sverige står för mer än 20% av klimatpåverkan. Klimatutsläppen kommer därifrån, 20% av dem. Och de bidrar även med 40% av avfallsmängderna i Sverige. Så den branschen har en stor påverkan. Så därför är det viktigt att jobba med de frågorna i den branschen. Men förutom att man ska tänka liksom på att hushålla med de resurser vi har så handlar det ju också om beteenden och sociala värden. Till exempel så har vi ett exempel härifrån Skellefteå där man håller på och river sjukhuset och gamla lasarettet där man ska återbruka material därifrån in i Ace Powerhouse. Och där har man en trapp som betyder väldigt mycket för många människor. Det är många som har gått till den här trappen och känner igen den när man har varit på sjukhuset. Och det finns till och med en film om den som jag skulle rekommendera att alla tittar på för den är väldigt fin. Hur en person liksom har en relation till den här trappen utifrån många olika perspektiv. Och att då kunna flytta liksom en sak från ett hus till ett annat och ha kvar det här sociala värdet av den här delen, det är betydelsefullt. Så att det handlar både om liksom miljö, men det handlar om sociala värden och sen handlar det också om ett mindset. Att förr i tiden så då jobbar man ju med att bygga hus som kunde flyttas. Man kunde liksom timra ner ett hus och flytta det och timra upp det på en annan plats. Man kunde ha det ganska flexibelt. Om man rev ut ett fönster så ställde man det i ett uthus. Man hade inte sönder det eller for iväg till en återvinningscentral som vi gör idag, utan man hade kvar produkterna. Så jobbar vi ju inte idag. Så att komma tillbaka till det här att liksom bygga för framtiden så att man kan återbruka handlar det också om. Det är många olika perspektiv. Ja, du nämnde ju ett exempel från Skellefteå där. Men hur ser egentligen engagemanget för och kunskapen om återbruk ut här i Skellefteå? Ja, men jag tycker att det är väldigt stort. Skellefteå kommun startade ett projekt för ungefär 3 år sedan där man började prata om de här frågorna. För man kände att det här är en fråga som är inte så utvecklad, varken hos kommunen eller hos branschen. Så hur skulle vi kunna lyfta de här frågorna så att de hamnar mer på agendan? Så man startade det här projektet där vi från IVL var projektledare. Och starten på det var att man träffade liksom hela branschen för att höra vad behöver ni för att vi ska kunna lyfta de här frågorna. Och då sa man det att men vi behöver träffas, vi behöver arenor där vi träffas och lär känna varandra och förstå varandras roller i det här arbetet. Vi behöver också lära oss mer och vi behöver några pilotprojekt där vi testar arbetssätt och verktyg att jobba med återbruk. Så att i det projektet etablerades ju ett nätverk för återbruk som har växt. Det är fler och fler som är med i det nätverket och engagemanget är jättestort. Att det är många som vill vara med, de hör av sig och har hört talas om det här. Man får träffas där utifrån olika teman och också mycket fokus läggs på att man liksom ska kunna utbyta varandra, att förstå varandras roller. Att kommunen kan berätta hur de tänker, deras perspektiv när de gör en upphandling till exempel. Och sen kan entreprenörerna berätta att men för oss är det där utmanande och kan man tänka så här. Att man liksom har en dialog innan man är inne i skarpa lägen. Så det har funkat väldigt bra liksom, att hitta de här arenorna. Och sen har det etablerats 2 pilotprojekt, eller det är fler men jag tänkte nämna 2. Örjansskolan som är en kommunal skola i Skelleftehamn.
där man ska riva, eller man har ju redan rivit en del av skolan och använt material därifrån in i en ny del av skolan som man bygger. Och sen även en renovering av befintlig del. Och sen har vi Ace Powerhouse som är här på campus där man då ska använda material från sjukhuset för att nå de här kraven som kommunen har ställt. För man har ställt krav att man vill att det ska certifieras utifrån miljöbyggnad 4.0 och 0 CO2. Och det är ganska en hög nivå. Och då fick liksom de aktörer som ska bygga huset berätta hur ska man uppnå den här certifieringsnivån. Och då var återbruk en del av det. Mm. Ja, men jag tänkte just på det att nu när vi bygger Ace Powerhouse på campusområdet så har ju återbruk varit ledstjärnan rakt igenom hela projektet. Och jag vet ju också att IVL har haft en del projekt och tittat på processerna och utvärderat en del som hänt under vägen. På vilket sätt ser du att erfarenheterna och kunskapen som har växt fram i och med byggandet av Ace Powerhouse är relevant på nationell eller internationell nivå? Ja, men just det du säger med den här kartläggningen, att liksom fundera på vad var det som gjorde att det blev återbruk. Det var jättespännande att följa den processen och se vad det har utvecklats till. Och att det på något sätt när man börjar jobba med en fråga så får det ringa på vattnet och då vill man liksom göra ännu mer. Då ser man möjligheterna. Från början kanske man ser problemen, men för det är ganska svårt att jobba med återbruk. Det krävs liksom ett nytt sätt att jobba och man behöver förvara saker och det behöver vara timing så att man hittar återbrukade material. Så att det var jättespännande att följa den processen och se liksom att när man börjar jobba med frågan så då ser man möjligheter. Men sen så tänker jag också att det är ett sätt att sprida, rent konkret när man liksom jobbar med det här i ett projekt så lär man sig ju saker. Och de som bygger får ju den kunskapen i sitt företag och kan sprida det liksom till andra platser i Sverige. Och nätverket som vi har, där är det många aktörer som finns både nationellt, kanske inte internationellt, men att man liksom tar med sig det man hör på nätverket och det som händer här i Skellefteå och sprider på så sätt liksom till andra aktörer. På IVL så har vi ett dotterbolag som heter CC Bild som är liksom branschens arena för att jobba med återbruk. Och där har vi ju lyft det som händer i Skellefteå som goda exempel och också fått liksom en del intresse från det nätverket att ta kontakt med Skellefteå kommun och höra hur man jobbar. Så jag tänker att Skellefteå kommun har liksom tagit den rollen att vara en kravställare som pushar på branschen att liksom utmana sig själv och testa nya arbetssätt. Det är ett jättefint exempel på hur man kan jobba som andra kan inspireras av. Och det gör man ju också på andra ställen, men jag tänker just att man har fått ihop samverkan på ett sådant bra sätt är liksom någonting som verkligen kan spridas och som har genererat liksom intresse. Så jag tänker att både att man visualiserar i Ace Powerhouse att man faktiskt kan göra det. Det går att göra om man vill. Och också att det är en testbädd för att testa saker. För det är ju en del saker som kanske inte kommer att bli bra. Och då vet man det också. För det är också en lärdom man behöver ha med sig. Så att ett skyltfönster för liksom cirkulärt byggande och innovation och samverkan och samarbete tänker jag att Ace Powerhouse är ett jättefint exempel på som är intressant för övriga. Och det blev ju också utnämnt till årets miljöbyggnad 2025. Så att förhoppningsvis så kommer det fler tillfällen framöver också att fortsätta sprida den kunskapen. Men ert arbete tar inte slut där. Nej. Ni har ju beviljats medel från stiftelsen Rönnbäret för att fortsätta jobba med campusområdet utifrån ett återbruks- eller cirkularitetsperspektiv. Vill du berätta mer om det? Vad har ni för tankar framåt? Ja, men dels så tänker vi att vi vill liksom lyfta det som händer inom Ace Powerhouse. Att liksom få med det arbete som har gjorts på ett sådant bra sätt i det projektet in i andra projekt och arbeten som ska göras på campus. För att liksom, det inte ska ta slut med att nu har vi byggt det här och nu är det klart. Liksom. Så det handlar om att hela tiden ta det till nästa steg och utveckla. Så det vill vi hjälpa till och bidra med. Och sen vill vi också titta på hur campusområdet kan bli en arena för cirkulära initiativ och inom vilka områden det skulle kunna vara. För det kan ju vara återbruk, cirkulärt byggande på andra sätt också. Men det skulle ju kunna vara avfallsflöden eller vattenhantering. Eller det finns ju jättemånga cirkulära områden som man skulle kunna titta på. Och sen ska vi också ordna en konferens under SE26 den 27 maj. En återbrukskonferens där Ace Powerhouse och Örjanskolan kommer att vara exempel som lyfts. Hur man har jobbat med det och vilka aktörer som har varit inblandade. Att de får berätta hur man har jobbat med det här och nått fram. Och även ha med andra liksom aktörer från nationellt och internationellt som kan bidra med sin kunskap och lära sig.
låter jättespännande på tal om just kunskapsdelning, men också att det vi gör här faktiskt också har betydelse både nationellt och internationellt. Men tack så jättemycket för att du kom hit. Och precis som Sara var inne på, så inget tar slut, utan vi fortsätter och ta nästa steg och nya utmaningar. Så fortsätt gärna titta på Campus Talks för att få en inblick i just de projekt som är aktuella just nu och områden som vi jobbar i på campus. Och jag är övertygad om att IVL kommer att finnas med fler gånger i de här sammanhangen. Tack så mycket, hej då!